Vi på sambandscentralen vet ju att en del av er trogna tittare börjar bli lite till åren och har svårt att ta sig till kyrkan på söndagarna. Nu vill vi i sambandscentralen gärna värna lite extra om de kristna värderingarna. Och därför har vi beslutat oss för att sända högmässan direkt idag, bara för er skull. Amen. Hej allihopa! Det här ska föreställa en toalett och alla vi ska föreställa bajskorvar och alla vi ska vara jättetrevligt och vara glada och dansa, kramas. Och min första låt är en gospellåt som handlar om Jesus. Nästa låt handlar om Oprah Winfield. Så jag har tagit med lite getblod som är från en get som är oskuld. För det har jag hört att man ska ha oskulder. Och jag tänkte vara lite sådär fräck och inleda den här låten, va? Så för övrigt handlar om Nintendo 8-bit med Nintendo. Men jag häller lite. Thank you.
Very good sound in that microphone. This is our name. Everybody stand and give an applause for our name. Song is called. Han vet inte vad den här heter. Johnny. Det kommer på den här versen som vänder. Johnny. Mr. Granat. Han sköter alla mina presskontakter. Nu har jag tvål i ögat för att stimulera sperma. Och det går inte att få bort det med vatten. Det är precis. Så här ser ögat ut.